Punkt. Slut. Vilken rolig bok så här. 999 roliga historier. Lyssna. Det var norsken, dansken, Bellman och Kalle Tyras och svensken och finnen och islen. Nej. Massa gamla historier. Kan inte lite nya, lite fräscha historier? Men ta en du då, om du är så fräsch. Berätta något då. Berätta något jätteskoj. Ja, nu kan jag en. Jo. Vad är det som går och går och aldrig kommer till dörren? Går och går, aldrig kommer till... Klockan förstås, den är ju dödsgammal! Nej, det som går och aldrig kommer till dörren. Nej, det är inte klockan. Det är en man. En man? En man. Vadå, jag fattar inte. Vadå en man? Hur kan en... Vadå? Jo, men alltså, det som går och går och aldrig kommer till dörren. Det är en man som bor i en lägenhet och har... Och han har draperier istället för dörrar. Fattar du? Inga dörrar. Han kommer ju aldrig till. Det är draperier. Han har inga dörrar. Det var verkligen. Det är bättre. Jag tror jag tar upp den luckan istället. Avsnitt nummer 4 är det dagen. Och luckan nummer 4 ska vi öppna. Och då den har vi där här i hörnet, nästan på julgranslådan. Men det är nog konstigt med den siffran, ser vi här, barn. Ja, den är ju upp och ner. Den är upp och ner, siffran. Så nu tar jag och öppnar den rätt. Men nu är ju tomtarna, det är tomtar där innanför luckan och de är ju också upp och ner. Konstigt. Det är i alla fall, ja. Det är hoande tomtar som ni ser. Och de här tomtarna som Sune är lite rädd för de hoaren, det är bara för att Sune köper ju en tjejgrej, alltså. Det är tjejgrej? Vad ser? Ja, men det är ju ingen tjejgrej. Det är ju massa hoande tomtar. Du står på mina brillor. Oj, har du sett vad mycket glas? Sören!